Då får jag säga dig varmt välkommen hit igen, Elon. Tack. Och jag kan bara instämma med Thomas. När vi bestämde att vi skulle visa dina barnboksillustrationer så kändes det som ett alldeles givet val. Eftersom att det här verkligen är en sån här bildskatt som väldigt, väldigt många har växt upp med, antingen som barn eller som högläsande föräldrar. Och jag räknade lite snabbt ut att du har ju faktiskt illustrerat böcker i över 60 år. Så det är ju verkligen en otrolig mängd bilder som finns. Och jag tycker det är väldigt roligt just att kunna visa både äldre illustrationer och sådana som du har gjort bara för något år sedan. Jag kom in för på Rabén och Sjögren och Astrid var alltså redaktör och chefsredaktör på barnboksavdelningen. Och jag visade henne mina teckningar och sa snälla, snälla, finns det något jag kan rita? Och hon tittade på teckningarna och så fick jag några manuskriptblad på Mio min Mio. Och glad i hågen hem och ritade och tillbaka. Och jag fick jobbet. Och jag har inte varit utan jobb sedan dess.